Hej, jag heter Olof Edsinger och vill välkomna dig till Jesus och politik. Satsningen som vill hjälpa dig att ta ansvar för ditt demokratiska utrymme genom att engagera dig i politiken. Den svenska demokratin har nu över 100 år på nacken, men våra liberala fri- och rättigheter, de kan inte bara vila på fornstora dagar. De måste också erövras av varje ny generation. Så ta vara på den frihet som våra fäder och mödrar har kämpat för. Utmana alla former av åsiktskorridorer och deplattformeringstendenser. Agera, reagera och engagera dig. Tycker du att det är svårt att orientera dig bland de politiska partierna? Kolla då in valkompassen som tidningarnas telegrambyrå har tagit fram tillsammans med veckotidningen Sändaren. Glöm bara inte att tänka själv också. Vilket samhälle vill du ha om 5, 10 eller 20 år? Men nu lämnar vi över till programledaren, statsvetaren och policyrådgivaren Kristin Flodström.